är det Metallsök tillsammans med Metallsökarföreningen. Men nu i somras så hade vi provgropsgrävning vid en övergiven hyttlokal uppe i Bergslagen. Det är väldigt kul med de här utåtriktade grejerna som faktiskt alstrar ett vetenskapligt material som är väldigt värdefullt. Så att bara för en månad sedan drygt är det väl, så kom det en artikel i den tyska tidskriften Prähistorische Zeitschrift som jag har skrivit tillsammans med en duktig myntexpert om föremål som har kommit fram vid de här undersökningarna tillsammans med allmänheten. Så vi tror inte alls på att gräva ner plastdinosaurier i sandlådor och sen så får ni hålla fram de plastdinosaurierna, utan ska man göra fältarbeten tillsammans så ska det vara på riktigt. Det tycker jag är jättenoga. Nu ska jag inte prata så mycket längre, utan jag ska bara presentera våran utmärkta länsstyrelsekontakt, min kollega arkeologen Andreas Jansson. Det är en förutsättning för att det ska gå att göra ett bra samarbete med Andreas. Och han är alltid jätteintresserad. Han kommer ut till alla våra projekt och tittar och går och pratar med folk. Och jag har varit i andra län där det inte funkat lika bra. Så att jag vet hur mycket värd Andreas är för museet och för vår verksamhet. Så take it away, Andreas. Nu får du berätta vad vi håller på med. Tack! Tack så mycket. Jag får börja med att säga att det är väldigt kul att få vara här och prata om min och vår roll i det hela också. Och precis som Martin sa så är jag också arkeolog, men jag jobbar på länsstyrelsen. Så att jag är numera en mer byråkrat än arkeolog, får jag nog erkänna. Och därför kommer det bli lite nu om lagstiftning, vad som gäller de här metallsökarna egentligen. Och varför vi vill vara med i den här typen av samarbete. Så att vi kör igång. Så att ni håller ut lite det här så kommer det föremål och roligare grejer sen. Och så här ser det ut. Grunden för det som gäller för metallsökare, det är det begrepp som jag säger. Men det som ni tänker på är en metalldetektor helt enkelt. Och det är samma sak. Det är bara att i lagtexten så heter det metallsökare. Och vi har en väldigt restriktiv lagstiftning i Sverige. Om man backar bandet till 80-talet kanske, när vi hade metallsökare, metalldetektorer kom på marknaden, att vem som helst kunde köpa dem, då fanns det problem, det kan man vara ärlig och erkänna. På Gotland, på Öland, där hände det ganska mycket saker som var ren plundring helt enkelt, att folk åkte runt och använde metalldetektorer, grävde kanske på kända fornlämningar, platser för silverskatter och annat och rovgrävde och sålde föremål. Hur utbrett problemet var, det kan man väl fundera på. Men det fick ändå till följd att det blev en väldigt negativ inställning till metalldetektorer överlag. Så att vi fick en lagstiftning som egentligen allt sedan dess säger att du får inte använda en metalldetektor. Man kan köpa en metalldetektor var som helst utan problem, men du får inte använda den. Då krävs det ett tillstånd från länsstyrelsen för att få göra det. Och vi kan inte lämna tillstånd om man vill gå och leta efter fornfynd. Gräva på en fornlämning och använda metalldetektor, det går inte. Vi kan inte heller göra det om vi tycker att det finns en risk att man kan påträffa fornfynd. Så att det är väldigt svårt som privatperson att kunna göra den typen av verksamhet. Vill man leta på en badstrand efter borttappade mynt eller något borttappat smycke eller något, då kan vi lämna tillstånd. Men vill du leta efter fornfynd? Det går inte enligt lagstiftningen. Men å andra sidan där så finns det en ganska stor hobbyrörelse, den här metallsökarrörelsen, som tycker väldigt mycket om och har ett stort historieintresse, vill bidra till forskning, vill vara ute och leta föremål. Inte kanske för sin egen skull att ta hem, utan för att få en del av ett större sammanhang och bidra till forskningen. Men jag ser ju ganska direkt att det krockar då med den här lagstiftningen. Det går inte, vi kan inte lämna tillstånd för den typen av verksamhet. Men även om vi är en myndighet och ska följa lagstiftning, så finns det faktiskt lite andra saker som styr oss också. Det finns något som heter nationella kulturmiljömål. Och då är de formulerade bland annat så här. Det ska vara ett hållbart samhälle med en mångfald av kulturmiljöer.
som både bevaras, används och utvecklas. Människor ska få vara delaktiga i kulturmiljöarbetet och förstå, ta ansvar för kulturmiljön. Inkluderande samhälle som ska ha kulturmiljön då som en gemensam källa till kunskap, bildning och upplevelser. Och man har lite kreativ tolkning om det här, kan man ju tänka att ja, att använda metallsökare, att vara en del av ett sammanhang, det skulle kunna funka med den där målbilderna. Men lagstiftningen finns fortfarande där i botten som säger att du kan inte få tillstånd för att göra det. Och för att riktigt förtydliga det här så kom det i den senaste kulturarvspropositionen som antogs av riksdagen 2017 tror jag det var, så står det så här. Att man vill betona betydelsen av en dialog med det civila samhällets organisationer avseende användning av metallsökare. Just för att skapa förutsättningar för ett kunskapshöjande och medskapande kulturarvsbruk och för att främja förståelsen för regelverkets skyddande syften. Och då blir det ganska tydligt att de här sakerna som står där uppe, de nationella kulturmiljömålen, ja, det gäller ju även metallsökarrörelsen. Men med den där slutklämmen då att det har vårt skyddande regelverk och det har man inte skruvat på. Så på något sätt så finns det liksom en uppmaning att gör på det här sättet, men vi kommer inte ändra lagstiftningen. Det ser ut som den är. Så om vi backar bandet till, jag tror det är 2016-17 när vi började ha de här typen av samarbeten med Länsmuseet, då hade vi började fundera lite stort i banor. Hur 17 ska vi kunna få till det här egentligen? För att vi ville fånga upp det här intresset som finns bland metallsökarrörelsen och få vara en del av kulturmiljövården och få en del av ett sammanhang. Men då måste vi nog vara flera parter som går in och har olika delar i det här systemet. Vi hjälps åt, har tydliga roller. Och vi måste göra det på ett sånt sätt, sådana metoder och sånt genomförande som det finns en poäng med, att det kan bidra med något nytt till forskningen. Vi kan få ny kunskap av det. Och det ska också funka då med den lagstiftning som finns. Och allt det här blir på något sätt utfört ideellt av frivilliga krafter. De här metallsökarrörelsens utövare, det är nog, man kan inte tänka att de kan få betalt för den här typen av samarbeten. Utan det gör de på sin fritid. Och det får inte heller vara i konkurrens med det som står som uppdragsarkeologin där. För jag skulle nog säga att 95% kanske av all arkeologi som görs i Sverige, den görs när det handlar om vägbyggen. Det blir järnvägsdragningar och ja, fornlämningar helt enkelt som behöver grävas ut. Och då görs det, ja, det kan göras av länsmuseer, men det kan vara större aktörer, det kan vara företag. Och det är liksom arkeologer som får betalt för att göra det. Det är en större verksamhet. Och då kan man inte gå in och konkurrera med den med någonting som utförs ideellt. Det får vara någonting annat. Det får vara ett komplement som man kan göra på andra typer av platser. Andra typer av frågeställningar. Och vi vill också överbrygga lite grann en förtroendeklyfta som har funnits mellan ja, den här hobbyrörelsen kan vi säga och den offentliga kulturmiljövården. I vårt län så är vi tacksamma för här har vi alltid haft metallsökarentusiaster som har varit väldigt trevliga och lätta att göra med. Vi har kunnat prata med varandra och de har inte alltid fått tillstånd där de har velat gå på platser. Men vi har alltid kunnat prata med varandra ändå. Jag vet i andra län så finns det, jag kan ju inte gå och säga vad det beror på. Men det har funnits kanske en sämre grogrund för ett samarbete. Det är liksom svårt att förstå varandras förutsättningar. Varför det finns en så stark lagstiftning. Eller, och kanske tvivel på varför ni vill gå och använda metallsökare på en viss plats. Det är svårt att få ihop det där. Men vi har haft en möjlighet att kunna diskutera oss fram, prata oss fram och ha ett gott samarbete hela vägen.
Och vi behöver göra det här mellan flera parter för att kunna göra någonting, för att göra de här storskaliga avsökningar. Vi går alla de här projekten som har genomfört med Länsmuseet med metallsökningar. Det har varit i åkermarksmiljöer kan man säga. Det vill säga åkrar där man plöjer regelbundet varje år. Matjorden rörs om. Så fynden ligger här och blir utsatta liksom för en mekanisk nedbrytning och kanske även försurning. Och mår inte jättebra där. Och att då gå med metallsökare där och ta upp de föremålen, ja, det bidrar ju till att man helt enkelt får en chans att ta tillvara på dem innan de är borta. Men de kan ha vad man kan kalla för en sämre kontext däremot. Med arkeologer ute och gräver på en annan typ av fornlämning, kanske en grav eller en boplats, man hittar fyndmaterial. Då kan man ofta relatera det till att den här hittas i en grav tillsammans med andra föremål. Eller att den är hittad i ett hus. Och då kan man ha mycket större möjlighet att sätta in fyndet i ett direkt sammanhang. Men om man här hittar fynd i åkermarken, i ploglagret, då flyter det lite löst. Det är svårt att relatera direkt till någonting annat. Men det kan lika väl användas i forskning. Det är bara att man får använda andra typer av frågor. Kanske jämföra med andra typer av boplatser där samma fynd har påträffats och så vidare. Men det är något som vi inte kanske har gjort så mycket i svensk arkeologi. Åtminstone inte i uppdragsarkeologi och den arkeologi som vanligen utförs. Det här är något nytt för oss. Men det behöver inte betyda att det är sämre. Men vi måste tänka och värdera föremålen på ett litet annat sätt. Och när vi gör annan typ av arkeologi i Örebro län, då hittar vi ganska få metallfynd faktiskt i den här uppdragsarkeologiska verksamheten. Och det har väl vi funderat på, varför ser det ut så? Är det så att det inte finns metallfynd? Eller är det att vi inte kanske letar på rätt sätt? Kan man hitta dem om man använder andra metoder? Så vi har riggat de projekt som vi har genomfört så här. Det är vi på Länsstyrelsen som är. Länsmuseet, en viktig part. Och sen Sveriges metallsökarförening. Och det är en sammanslutning av, ja, vad kan man kalla det för? De mest engagerade metallsökaranvändarna. Och det är jättebra att det finns en tydlig part för oss att samarbeta med. Det är inte bara enskilda personer, utan det finns en förening som man kan ha som en partner. Och vi gör det här som, ja, helt enkelt en riktigt arkeologisk undersökning. Det kallas för en forskningsundersökning. Och det är Länsmuseet då som är en utförare. Och vi på Länsstyrelsen lämnar tillstånd. Sen kan vi ha en dialog däremellan om vad som ska göras och hur. Men vi har liksom olika roller i det här systemet. Och det som också är bra med det är att alla fynd som man påträffar i den här typen av projekt, de kan hålla samman. Det står att det tillfaller staten och det i det här fallet brukar innebära att de hamnar på Länsmuseet helt enkelt. Men hade det inte gjorts i form av en forskningsundersökning utan var och en hade kunnat gå runt och hitta föremål, då hade det blivit en jättebesvärlig hantering med att föremålen kanske ska lösas in. Det måste prövas en fråga om ersättning och så vidare och de skulle splittras upp innan man kan föra ihop det. På det här viset håller vi ihop allting. Och man kan forska på alla föremål som en helhet direkt. Och den här föreningen, då, Sveriges metallsökarförening, de deltar som en part i forskningsundersökningen, men i Länsmuseets regi. Det är Länsmuseet som är ansvarig för undersökningen och också tar liksom ett övergripande vetenskapligt ansvar för allt som görs. Så föreningens medlemmar kan inte gå själva på de här platserna och söka fritt, utan man gör det tillsammans med Länsmuseet och med de förutsättningar som har tagits fram. Så, tänkte vi skulle titta lite kort där på de platserna som har sökts på under de senaste åren. Och då har det kretsat mycket runt trakten runt Glanshammar. Se om ni ser min muspekare. Ja, något där.
har vi Örebro. Borta har vi tätorten Glanshammar. Och lite väster om den rinner Överstaån ner mot Hjälmaren. Högst upp har vi en plats som heter Hassle. Och det är kanske många som känner till att där påträffades ett stort depåfynd, som det heter, från yngre bronsålder med fantastiska föremål som kommer långt ner från södra Europa. Nu har det inte påträffats något föremål från bronsåldern där vid de här undersökningarna, men det finns också en stor och väldigt intressant järnåldersboplats på det här området. Där har vi mig. Sen har vi en plats som heter Storsicke. De ligger lite direkt väster om Glanshammar. Och där har påträffats bronsyxor från bronsåldern som är väldigt ovanligt i vårt län. Så den första gången vi sökte där så var det väl just för att se om finns det fler föremål från bronsåldern. Och kort sagt så har vi inte hittat några. Det finns andra typer av föremål från järnåldern och medeltid, men ingen bronsålder tyvärr. Och längst söderut har vi en plats som heter Husby. Och den tänkte jag skulle zooma in lite till bara. Så jag kan förklara just det här samarbetet eller komplementet mellan uppdragsarkeologi och det här metallsökningsprojektet. Jag ska försöka förklara vad alla de här olika sträckorna och färgerna betyder. Men för er som inte känner till Husby så ligger det ju strax söder om Glanshammar. Här kommer motorvägen E18 E20. Och den här röda sträckade ytan, det motsvarar utsträckningen för en boplats från järnåldern. Ja, så stor som vi känner till att den är helt enkelt. Och som ni ser så går ju den här motorvägen rakt igenom den här boplatsen numera. Och den här boplatsen var känd då när man skulle bygga ut motorvägen på sent 90-tal. Och då ser ni att det finns ytor längs med motorvägen som är rosa, tror jag. Och det är de delar av boplatsen då som undersöktes i ett sånt här uppdragsarkeologiskt projekt. Och de undersöktes väldigt noggrant. Där man dokumenterar kulturlager och härdar och stolpål och hus och järnframställningsugnar och annat. Men det blir ju bara på en del av hela den här boplatsen. Det är just den delen som den marken som behöver användas för den nya motorvägen. Det är ju den man undersöker. Resten av boplatsen, den ligger kvar. Den är inte alls undersökt. Gräver inte bort mer än nödvändigt. Och det är ju bra att boplatsen kan finnas kvar. Men samtidigt blir det ju bara en del av boplatsen som vi får undersökt. Så vi får väl ett utsnitt av hela boplatsens värde, eller vad vi ska kalla det. Och på 90-talet, när de här undersökningarna gjordes, så fanns det visserligen metalldetektorer och de användes till viss del i uppdragsarkeologin, men inte strukturerat och inte kanske på något systematiskt sätt. Och det gör att antalet metallfynd från den här undersökningen nästan påfallande få faktiskt, med tanke på vilken häftig boplats det verkar ha varit. Så man nu har möjlighet att använda den här fantastiska resursen och göra en avsökning med metallsökare. Nu kommer jag tillbaka. Då ser ni, då är det ett jätteområde. Hela det här stora blåa området kan då genomsökas. Om vi kommer tillbaka där. Där. Det blir en otroligt mycket större yta som går att undersöka med metallsökare. Det blir inte samma sätt att man gräver ut, dokumenterar precis hela boplatsen. Men du får ett väldigt bra resultat på vilka typer av metallföremål förekommer här. Och kunna få den helhetsbilden på den stora ytan. Och sen kunna jämföra resultaten och kunna kontrastera dem mot varandra. Och sen försöka förstå helheten. Då får du ett jättebra komplement. Uppdragsarkeologi och sen
metallsökning som kan ge lite olika svar helt enkelt. Så att det här är väl ett typexempel på vad fördelarna med den här typen av projekt. Och jag var nog färdig där med min del. Så att ta en liten paus om det inte var frågor direkt. De har varit hos fyndkonservator och de mår inte så bra av att man tafsar på dem. Men sätt på er läskrosögon och titta ordentligt, för att det är ganska fina grejer. Och vi har gott om tid på er, så ni behöver inte stressa. Damerna först. Ja. Varsågod. Så se till att den får gå runt till allihopa. Här har vi alltså själva live-föremålen. Nu ska vi titta lite grann på vad är det här för grejer egentligen? Vad handlar det här om? Här är ett av våra allra finaste fynd. Där blev jag jättenöjd när de tog upp där vid Hassle. Hassle är ett lustigt ställe, för det är berömt i bronsåldersforskningen för den här stora skatten ifrån 500-talet före Kristus. Och nu har vi varit hundratals timmar där med metallsökare och inte hittat en enda grej ifrån bronsåldern. Utan istället så visade det sig att här har det legat en herrgård eller en stormannagård för 1500 år sedan. Den har funnits på den här platsen i några hundra år och de här människorna har drällt metallföremål omkring sig. Som metallsökarföreningen förstås får upp ur ploglagret på Bosses åker där. Vi hade en jättebra markägare, Bosse, som harvade åt oss så att vi fick en bra yta att gå på, för att sånt där är jätteavgörande. Står det så här hög stubb på åkern hittar man ingenting där, för då får man inte ner metallsökaren i backen ordentligt. Men vad det här handlar om är alltså den avbrutna änden på ett stort dräktspänne. Och det här är ett östgötskt fynd ner från E4 där vid Abbetorp. Och det här är det som vi hittade vid Hassle. Våra kläder hålls ihop mycket med knappar och blixtlås. Det kan vara lite hakar och hyskor, så där herrbyxor kan ha en liten hake som man krokar i och BH:ar har hakar. Men i stort sett så är det knappar och blixtlås som gäller i moderna kläder. Inget av detta förekommer under forntiden, utan istället så håller man kläderna på kroppen med hjälp av väldigt påkostade säkerhetsnålar, eller spännen som vi brukar kalla dem. Så att det här är från ungefär 500 blankt. Båda de här föremålen, och ni ser de mandelformade ögonen på ett stort odjur här. Och här har vi odjurets brorsa som har nosen riktad åt andra hållet, samma mandelformade ögon. Konsten under den här tiden handlar väldigt mycket om hemska bestar som slåss med varandra. Det är en väldigt krigisk tid, man har krigiska ideal och det var säkert hemskt otrevligt att leva under denna tid, särskilt om man inte tillhörde samhällets översikt. Men de skapade en fantastisk konst. Det här spännet är extra roligt därför att det har brutits av en gång. Sen har silversmeden reparerat den så att de här två cirklarna här är nitskallar. Där man alltså har lagt på en reparationsplatta på baksidan och nitat ihop den för att den ska hålla ihop. Så den har brutits av på nytt. Och när den bröts av på nytt så hamnade den här biten på gårdsplanen kring husen på den här järnåldersboplatsen, där metallsökarföreningen hittade den för 2 år sedan. Och det här var vår första lokal som vi gjorde sedan jag kom med i projektet här. Så för mig var det ju enormt skoj att komma till en sån extremt fyndrik plats redan från början. Vad ska vi säga mer om detta? Det här brukar kallas för ett tredje spänne, därför att kvinnor på den här tiden har ofta två små, ganska ovanseende spännen på nyckelbenen eller liksom axlarna och sådär, som håller ihop klänningen över axlarna. Och det är väldigt praktiskt om man ammar, för då kan man öppna det ena spännet, fälla ner, amma, fälla upp liksom. Men sen så har man ytterkläder på sig också. Man kan ha en sjal eller en kappa eller en päls kring axlarna. Och den fäster man under hakan med ett jättestort blaffigt spänn. Och det är det handlar om här, det så kallade tredje spännet. Som man hittar under hakan när de här kvinnorna sedan begravs. Har man tur så kan man hitta obrända gravar där folk ligger med bevarade skelett i läge. Liksom. Man kan se hur föremålen är placerade på kroppen. Så det här är extra kul eftersom det är i Närke
Våran undersökning vid Hassle ritade totalt om kartan för var den exklusiva konsten finns i Närke. För det fanns enormt få exempel på det tidigare. Och vi lyckades väl öka antalet med 33% eller någonting sånt där inom landskapet bara på en helg. Så att som forskare så kan ni förstå att jag är väldigt, väldigt förtjust i den här metoden eftersom vi får fram så enormt mycket spännande material. Och kontextfrågan som Andreas tog upp, den är viktig. Det är klart att om vi hittar den där skelettgraven där någon ligger med föremålen på rätt ställen på kroppen, då måste vi förstås dokumentera var de ligger. Men för mig duger det väldigt, väldigt bra att veta att den här har de tappat eller deponerat någonstans i närheten av ett hus. Och jag kan också se den i relation till andra föremål som ligger på den här platsen. Det har ett väldigt stort vetenskapligt värde och det är inte alls så att jag tycker att det här är något man kan rycka på axlarna därför att det ligger i åkerplöjen. Utan åkermark är jättebra därför att då kommer man åt att plocka upp föremålen. Om man planterar gran på en gammal åker, då blir den i praktiken oåtkomlig för metallsökeri. Därför att det står träden i vägen och det blir väldigt mycket rötter och det blir en undervegetation också som är i vägen. Så att, om man odlar skog eller ännu värre salix, ni vet sån energiskog på åkermark, då är det ju i praktiken helt oåtkomligt för den här arkeologgenerationen. Man får liksom skriva ett brev till sina barnbarn och säga att kan du hålla ett öga på den här åkern, den fäller granarna så att vi äntligen kan få veta vad som finns på plats. Det här är bra grejer. Jag ska också förklara att den här grunkan, det är något lite speciellt för det östgötska spännet här. Det är alltså nålhållaren som på en säkerhetsnål, ni vet det här lilla plåtföremålet som sitter pålött på ena änden av en säkerhetsnål. Det är den motsvarigheten där spetsen på nålen går in. Och den är dekorerad med en bild av en fågel. Den är jättefin. De där brukar inte vara bevarade på spännen. Just det där från Abbetorp är jättefint. Och Hassle spelar i samma division. Vi går vidare. Nu kommer vi till någonting som kan se lite trist ut och ganska oansenligt. Men jag blev väldigt upphetsad när jag fick syn på det här. Nu är vi 200 år senare. Vad kan det vara? Är det 6-7 generationer senare från den här tanten som bar det här silverspännet? Och samma plats. Så att förmodligen så är det väl någon ättling till damen med silverspännet som bor på den här platsen. Och nu har de en hantverkare som gör de här föremålen. Det här är ett felgjutet spänne som har kommit ur gjutformen utan att ha fyllt gjutformen helt och hållet. Alla som har gjutit tenngubbar vet att det är besvärligt att få liksom, den yttersta änden på någon flagga som en tennsoldat ska gå bära på. Så där. Tennet rinner inte riktigt in dit. Och man gjuter 20 stycken och de blir alltid fel på samma sätt. Ända tills man borrar ett litet hål i gjutformen så att luften kan komma ur så går det bättre. Men det har inträffat här och sen så har spännet bara dumpats. Kanske har det ingått i en samling med skrotbrons som man tänkte använda för framtida ändamål. Och då blir alla arkeologer jätteupphetsade för då förstår ju vi att det här är inte bara ett ställe där man använder smycken, det är också ett ställe där man tillverkar smycken. De lever i ett samhälle utan städer, de här människorna. Det finns ingen shoppinggata där man kan gå och handla saker, utan behöver man högklassiga konsthantverksföremål, då måste man bjuda hem en konsthantverkare. Och så ska han eller hon bo hos en i ett par månader och göra exklusiva föremål åt den. Och behöver han eller hon guld för det här, ja då måste jag ha det här guldet. Ja, varsågod, här har du 2 hektar. I det här fallet så är det ju då brons. Och jämförelseföremålen som jag har till höger, det är från Gotland. Så det är kanske lite snofsigare än det här skulle ha varit. Det här är en lite mer lågbudgetversion och kanske lite mindre i storleken. Men ni förstår i alla fall att det är samma del av spännet det handlar om. Jag var tänkt att det skulle sitta en rund skiva här längst nere. Den har ju blivit lite missbildad, den har inte fyllts ut ordentligt utan smält metall. Här har ni förmodligen Hugin och Munin, 2 stycken korpar eller örnar med stora ögon och en näbb med en spiral i änden. Här har vi de 2 ögonen och här har vi näbben med en spiral i änden. Det där är jätteviktigt för de här människorna. De här 2 fåglarna måste vara med. I hundratals år så hänger de här parvisa fågelhuvudena med på de här dräktspännena. Och det är ju liksom förhistorisk tid så vi vet inte hur de tänkte. Men det skulle vara där.
det här gotländska exemplet har ju en massa fördyrande mera tillägg som gör föremålet ännu mer exklusivt. Ni kan se att det är förgyllt. Det gör man med guldstoft och kvicksilver och blåslampa. Det är väldigt, väldigt ohälsosamt. Det rekommenderar jag inte. Och skivor utav elfenben eller ben. Och sen kan ni se de här röda grejerna. Det är halvädelstenen granat som förekommer i svensk berggrund, men som ofta är ganska låg kvalitet. Den är inte riktigt så här glasaktig och genomskinlig, utan mera halvgenomskinlig svenska granater. De här är förmodligen indiska granater. Och den här stora skivan har suttit uppe på bågen här, så att det är ganska instruktivt att den inte sitter fast på det här, för då kan vi se precis hur det var konstruerat. Den bågen skulle eller skivan skulle ha suttit här uppe på föremålet från Hassle. Men de som sitter närmast kanske kan se att här har det trillat bort en del av de här granatbitarna som är formade för att sitta i sina små lådor. Det är en teknik som kallas för cloisonné. Det är alltså ett ord som har släkt med kloster, att man har egna celler. Sen att det liksom är lite rutigt här nere i botten på den där. Det där är en speciell teknik som gör att det fungerar ungefär som en sån här reflex som man har dinglande nu när det är mörkt ute, eller på en trafikskylt som kastar tillbaka ljuset. Att man lägger en reflekterande metallbit i botten under den genomskinliga granatskivan, så får man en fantastiskt färgsprakande effekt. Och då kommer vi till nästa föremål. Den där lilla kvadratiska grejen som ser ut som ingenting alls. Det där är en mönsterpatris för att tillverka det här våfflade metallbläcket med, som ligger i botten på varje cell i cloisonné-dekoren. Den hittade vi på platsen för det utgrävda långhuset i Husby. Alltså 1997 grävde man ut ett ganska exklusivt långhus med en palissad kring sig för motorvägens del då vid Husby. Men man hittade inga metallföremål där alls. Och nu kommer Metallsökarföreningen att plocka upp den där. Den låg i kåken, låg kvar efter undersökningen. Här har alltså suttit en person och gjort cloisonné-föremål som kanske kan se ut som den där som är ifrån Bohuslän. Jag känner mig personligen väldigt tillknuten det här, för att jag har släktingar från Kville. Så jag tänker mig att det kanske är mina förfäder. Vi kanske var trälar åt dem som hade det här föremålet. Jag brukar alltid framhålla det. Folk som är lite så här hednaromantiker eller vikingaromantiker, de brukar gärna tänka sig att vi härstammar ju från vikingakungar och vikingadrottningar. Och då säger jag alltid, ja, det stämmer. Och dessutom ifrån alla deras trälar. Så att denna lilla grej är väldigt sällsynt. Men det beror på att varken detektorhobbyn eller arkeologerna har fattat riktigt att de här finns. Vi har bara börjat inse det ganska nyligen. Så att jag går runt på konferenser och talar om för museimänniskor och med detektorister. Jag lovar att ni har såna här liggande i någon ful påse i ert museum eller i din skräphink ifrån metallsökarundersökningen. Därför de ser inte ut som någonting. Man kan tro att ja, är det en manschettknapp? Eller vad är det för någonting? Men de används alltså för att man lägger ett tunt guldbläck ovanpå. Det ska vara guld för att det ska glittra ordentligt. Och sen så lägger man en klump med bäck, alltså en kärliknande produkt ovanpå. Sen så drämmer man till bäckklumpen med en hammare. Och då så våfflas det guldbläcket så att man får det rutiga materialet som man lägger i botten på varje cloisonné. Och jag tror att om man ställer sig och vattensållar innehållet i några stolpål där vid Husby, som man inte hade tid att göra i 1997, då kommer granaterna också, de där. När man jobbar med sånt där så tappar man jättemycket och man kapar bort bitar, det blir spill. De där granaterna, men de triggar ju inte metallsöker, för det är ju sten. Så att här var också... På bara några dagar så ritar vi fullständigt om kartan, inte bara över Närk utan över hela liksom Svealand, Norra Götaland. Var finns de makthavare som har de mest exklusiva konsthantverkarna? Ja, tydligen finns de i Glanshammar, det visste vi inte. Det är där namnet kommer. Det är därifrån det kommer, precis.
För amerikaner så är ordet glanshammar är väldigt hotfullt, därför att glans är den medicinska termen för en del av den manliga anatomin. Och det är ett ställe som man inte vill bli hamrad på, kan jag meddela. Så att det är jättekul, och jag tror att det kommer dyka upp fler sådana här nu när folk börjar bli medvetna om den. Och i var och en av de här publikationerna, när man hittar en till, så kommer de att citera er fyndplats. Och ja. Jo, så att kolla på Vetenskapens värld, vad det var nyligen, eller liknande. En liknande svärdsknapp är ju hittad i Sutton Hoo i England. Ja. Nästan på pricken. Ja. Samma konstnär eller samma skola. Ja, absolut. Sutton Hoo-kungen som begravdes i början på 600-talet, han har med sig några nordiska föremål i sin grav. Men han utmålas där i sin grav som extremt internationell. Han har egyptiska föremål, han har frankiska föremål, alla möjliga grejer. Men han har bland annat då ett svärd och en sköld och en hjälm som ser väldigt skandinavisk ut. Det är spännande grejer. Och sånt tillverkades vid Husby. Nu kommer vi till ett föremål som jag inte hann få ifrån konserveringen. Har alla fått titta i äsken nu så att den inte står och skräpar? Det här tycker jag är så roligt, för att här kan man fundera på hur den har hamnat på platsen. Den här lilla grejen, den är ungefär så här stor. Och man brukar kalla det för en pseudosölja, därför att det är alltså en remsölja som man har i sitt skärp eller sin handväska. Men den har inget hål här, man kan inte sätta fast en tunga på dem. Det händer att de gör sådana här som bara är prydnader. Lite grann som exklusiva damskor kan idag ha tre stycken remmar med ordentliga söljor. Men i själva verket på andra sidan så sitter ett blixtlås. Så det är aldrig någon som öppnar dem där. De är bara prydnad. Det är liksom en historisk blinkning till hur skor fungerade för länge sedan. Men den här dekoren ser ni med karvsnittsspiraler. Och här är det lite suddigt, det inslaget, sådana koncentriska cirklar med puns, mönsterpunsar. Det här är detaljer som är typiska för början på 400-talet. Alltså medan Västrom fortfarande står hyfsat på benen. Men det råder folkvandringstid, det rusar runt en massa ilskna goter på kontinenten. Den här hittar vi på ett sånt märkligt ställe, därför att den är från Storsicke i Glanshammar. Det var en av de lokaler där vi inte hittade så mycket grejer. Och jag vet att några av detektoristerna, de var besvikna. För de hade vant sig vid hur det var vid Hassle, där det bara tutade hela tiden. Så de var lite buttra över att det inte kom så mycket grejer. Men norr om Storsicke så finns det några sanka gärden ner mot Överstaån som inte är speciellt väl dikade. Man klafsar runt lite grann. Det är väldigt tydligt att det är svämsediment ifrån ån. När ån breddar på våren så dumpar den en massa sediment som kommer högre upp ifrån åloppet då, som lägger sig på de här gärdena. Och mitt ute i detta är ganska rena material där det inte ligger massor av aluminiumkapsyler, där det inte ligger massor av skillingmynt från 1849 och sådär. Där ligger den där. Väldigt, väldigt märkligt, för att det här är från kanske en väska som har sitt eldon i, eller en svärdsskida. Möjligen kan det vara en prydnad från en sadel, men jag skulle säga mansväska eller svärdsskida där man har sitt svärd. Den ligger mitt där ute. Och det tror jag har att göra med någonting som man hittar högre uppströms. Ån heter ju Överstaån idag, i alla fall delar av den. De olika grenarna har lite olika. Och vid gården Översta, där finns det en känd vapenofferplats. Där man har dumpat jättemycket vapen, svärd och spjutspetsar någon gång kring 400 blankt ungefär. Och det där är ett beteende som man ser runt om i Skandinavien, framförallt på danska fyndplatser. Där man har slängt vapenutrustning i en helig sjö som sedan har grott igen och blivit en myr eller en mosse. Men vi har några platser i Sverige också. Vi har Skedemosse på Öland. Och vi har ett ställe som heter Finnestorp i södra Västergötland. Där man har den här typen av fynd. Och jag misstänker att det här kommer från ett föremål som man har dumpat i ån på offerplatsen vid Översta. Sen har det flutit ner ledningsån, för att det är en väska eller en svärdskida utav lindplankor. Och sen så, förr eller senare så strandar den ju någonstans. Den fastnar i strandvegetation eller sjunker när lädret i väskan ruttnar bort eller plankorna i svärdskidan ruttnar bort. Och jag gissar att det är därför det här ligger här.
som en försmak på vad som ligger och väntar uppe vid Äversta. Därför att den platsen har aldrig genomgått en ordentlig undersökning. Det enda vi vet är att när lantbrukarna rätade ån och när de har grävt krondiken vid Äversta, då kommer det upp grejer. De kommer liksom med bärkassar med spjutspetsar och svärd och sådär. Men arkeologerna har aldrig gått målmedvetet på det, vare sig med spade och skärslev eller för den delen med metallsökare. Så det är någonting som vi hoppas att vi kan göra en vacker dag. Och då är det jättekul om vi hittar fler grejer i samma stil. För då blir det väldigt tydligt att göra. Det är därifrån den kommer. Det är därför den ligger och skräpar på en i övrigt fullständigt död yta vid Storsikken. Ja, sånt där är jättekul när man får överraskningar. Det kommer alltid någonting i backen. Och det där är någonting som präglar debatten om metallsökeriet. Att inte alla som deltar i debatten vet hur det fungerar i praktiken. Till exempel det där med de 999 aluminiumkapsylerna är det många som inte vet. Utan man kan se rapporteringen så att nu har det varit plundring på den här platsen. Lantbrukaren rapporterar att han har sett 15 stycken små gropar på sin åker där man tror att det finns någonting. Okej, 15 gropar, det låter hotfullt. Underförstått då i rapporteringen, det här var 15 ovärderliga nationella skatter som nu har blivit stulna och befinner sig på eBay. Medan den som har använt en metallsökare vet att de där 15 groparna, det är aluminiumkapsyl nummer 1, 2, 3 till och med 15. Därför att man är tvungen att jobba extremt envist för att få fram de här riktigt spännande grejerna. Därför så tycker jag att det är fantastiskt att kunna ha en arbetsstyrka på 35 pers som jobbar i 3 dagar på heltid. Där alla kommer med svindyr utrustning och stor erfarenhet. Alltså det är inte grovarbetare som dyker upp och flyttar sand, utan det är folk som verkligen kan använda sin utrustning på ett sätt som jag inte kan. Det har ofta inträffat att jag kommer glatt gående med min gamla detektor, hittar ingenting. Bakom mig går det en hobbydetektorist med större erfarenhet och bättre maskin och plockar upp grejer som jag helt har missat. Det är alltid väldigt pinsamt. Så att jag har slutat ta med mig min detektor. Jag vet att det inte är någon idé. Vi har lärt oss väldigt mycket metoder av varandra, jag och detektoristerna. Så att jag märker att en del grejer kommer från älgjaktshobbyn. Till exempel komradio har vi lärt oss att använda på ett annat sätt. Det är enda sättet att hålla ordning på 35 pers. Att jag kan inte springa av och mellan olika fynd och tala om vad det är för någonting. Utan då så ropar grupp Benny där borta på komradion att nu har vi någonting. Du kan komma till oss sen och titta vad det är för någonting. Ja, jag kommer till grupp Benny så har vi god överblick över alltihopa. Ja, så att det här är verkligen som ni märker. Jag tycker att det här är ett jättekul jobb att göra. Verkligen skoj. Och det ska också förklara att metallsökartillställningarna är inte bara för att roa detektoristen, utan det är öppna evenemang för alla. Så att barn och gamla, alla som är intresserade av kulturhistoria i Närke kan komma till våra evenemang. Och då så brukar hembygdsföreningen, Sockenmagasinet, ha food truck. Så jag brukar beskriva de här, det är lite rockfestival alltså. De säljer jättegod mat till oss och Metallsökarföreningen har alltid en demonstrationsyta. De brukar pula ner såna här chokladpengar. Det är ju aluminiumfolie kring dem, så det låter ganska bra om dem. Och så kan man springa runt med detektorn och leta efter dem där. Vid Hassle vet jag att det var en dam, en pensionerad lärarinne, någonting sånt där, som hon skulle prova en detektor. Hon gick runt på den här testytan då. Så plockade hon upp någonting och så kom hon och frågade, är det här någonting? Då visade det att det var ju ett bältebeslag från vikingatiden som vi hittat på första försöket som bara låg där. Därför att på Bosses gärde där vi hasslerade så extremt mycket grejer. De har strött så fruktansvärt mycket saker omkring sig. Så vi förklarade för henne att ja, det här är något. Det var bra jobbat.